Ja, och nu så ska det bli debatt om Thomas Quick-fallet. Och frågan är ju då om det här är Sveriges absolut genom tiderna största rättsskandal. Han har kallat Sveriges värsta seriemördare. Thomas Quick, numera Sture Bergvall, erkände ett 30-tal mord. Erkännanden som kom fram i terapin på Sätes rättspsykiatriska klinik och i polisförhör. Han dömdes skyldig till 8 mord och i mediernas rapportering tecknades bilden av en bestialisk mördare, nekrofil och kannibal. Är han ens en människa, skrev Aftonbladets reporter. Men när den prisbelönte och numera avlidne journalisten Hannes Råstam började nysta i fallen 2008 och själv fick träffa Sture Bergvall på Säter kom helt unika uppgifter fram. Plötsligt tog Bergvall tillbaka alla sina erkännanden. Han berättade att han aldrig hade ifrågasatts trots att han sagt saker som inte stämde överens med verkligheten. Och enligt Hannes Råstam hade polis, advokat, åklagare och även terapeuter drivits av ett gemensamt mål att till varje pris fälla Quick. Hittills har Sture Bergvall friats från 3 av de 8 morden. Och för ytterligare 2 är resning beviljad. Och för de övriga 3 morden har ansökningar om resning lämnats in. Jag vill att människor ska få klart för sig att vi lever faktiskt inte i ett sånt rättssäkert samhälle. Jag vill att människor ska upptäcka att domstolar manipuleras av polismyndighet och åklagarväsende. Ja, jag börjar med att säga välkommen hit till Göran Lambert. Vi hörde ju då Sture Bergvall. Samtidigt som han vill att svenska folket ska få upp ögonen för det här och att det är en rättsskandal, så har ju du skapat något av ett ramaskri kan man säga senaste veckan genom att mena att det här kanske inte alls är en rättsskandal. Det har jag gjort. Jag tycker att man har dragit väldigt förhastade och många gånger felaktiga slutsatser av det som har kommit fram. Många tror och tar för givet att det faktum att han nu får resning och förmodligen blir frikänd för alla 8 morden innebär att det måste ha varit en rättsskandal, att han måste vara oskyldig. Men det är inte riktigt rätt. Det finns ett stort utrymme för att peka på att det finns väldigt stark bevisning mot honom. Och det finns ett stort utrymme för att peka på att det var väldigt viktigt att sätta igång brottsutredningarna mot honom med hänsyn till hans bakgrund, med hänsyn till hur han hade diagnostiserats, med hänsyn till att det fanns en rad mord under 80-talet som var ouppklarade norr om Dalälven. Så jag vill försöka att vända skutan rätt och peka på hur snett det gick. Jag tycker att det gick så snett så att det blev samhällsskadligt. Leif Silbersky, välkommen hit. Tack. Ja, nu hör vi här att det kanske inte alls var den här enorma rättsskandalen som vi ändå diskuterar nu att det är. Det låter ju väldigt vackert och riktigt att Göran säger. Det är bara det att det är 100% fel. Därför att situationen är följande att det här är en rättsskandal. Och vi upptäcker ju det ständigt och jämna resning och bevilja. Kvalificerade domare kommer fram till att det skulle inte ha dömts. Kvalificerade åklagare går med på att det ska ogillas. Och så går Göran ut och vänder på alltihopa. Jag tror kanske att ambitionen har varit god hos Göran. Vi ska ha klart för, alla som lyssnar på Göran ska ha klart för, det är en lysande jurist. Jag har satt honom på piedestal under många år därför han har ett civilkurage som är beundransvärt och ett juridiskt kunnande som jag såg upp till. Och så drivs han nu in i en situation där han ger uttryck för en, skulle jag säga, en intellektuell härdsmälta som är helt otrolig. Han kväljer alltså dom, talar om i stort sett att 8-9 domare i hovrätterna icke kvalificerade och förstår att Bergvall är skyldig i alla fall. Han underkänner åklagarna som tittar på detta och han underkänner. Och det gör han i sin egenskap av domare i högsta domstolen. Det här är en intellektuell härdsmälta. Och det finns bara en väg för Göran att komma tillbaka som jag ser det och få sitt förtroende i rättssamhället, det är att göra en ordentlig pudel. Och låt mig bara säga en sak. Mm. Jag satt igår och tittade på nätet för att se om det fanns någon inom, alltså den juridiska sfären, som backade upp med. Göran. Och jag hittade inte en enda, men däremot finns det kritiska röster överallt. Jag har nu en fråga till Göran. Mm. Det finns alltså 15 justitieråd. Har något av de 14 backat upp där och sagt att det är bra, Göran, att du går ut på det här sättet? Är det intressant att du är väldigt ensam? Svaret är ja.
på den frågan. Vilka har backat upp det? För jag har letat och hittat. Däremot hittar jag professor emeritus Madeleine Leijonhufvud som tar heder och ära av det. Samfundets ordförande tar heder och ära av det. Olika professorer i andra gebit tar heder och ära av. Jag sitter här med det. Och det finns inte en ropandes röst i öknen som säger att du på något sätt har rätt i din egenskap. Intellektuell härdsmälta, det är hårda ord, så du får bemöta det. Alltså, Leif Silbersky vet mycket väl att det inte är som han säger. När resningsansökningarna beviljas och det prövas på nytt huruvida han har blivit riktigt dömd eller huruvida han ska frikännas, så är det absolut inte detsamma som att säga att han är oskyldig. Det betyder att nu räcker inte bevisningen till för att fälla honom. Men jag ber alla som är intresserade av det här, ta fram de 6 domar som finns. Ta fram de resningsbeslut som finns. Det är inte så stort material. Man kan läsa ungefär 50 sidor så har man satt sig in i det här ordentligt. Läs resningsbesluten och domarna och läs Hannes Råstams bok. Då vet man tillräckligt mycket. Och då förstår man att det fanns oerhört mycket bevisning i de här målen som man på något sätt försummar och intresserar sig för. Jag måste bara säga Mattias Göransson på tal om på boken, för du har hjälpt Hannes Råstam att slutföra boken så att den kom ut. Man vet ju inte riktigt vad man ska tro här. Jag måste säga att jag tycker det är hedervärt av Göran att komma hit. Det är den sista heden han har kvar, att han i alla fall ställer upp här. Den som känner till de här frågorna vet att han har förlorat sin heder i övrigt. Att han är här tycker jag är den enda han har kvar. Alltså när han skrev på DN Debatt så tog han upp 5 punkter. Alla de 5 punkterna är helt avvisade av nu sammanlagt 7 åklagare. Och jag tror till och med det är 12 hovrättsdomare som varit inblandade. Och dessutom de här 5 punkterna. Han erkände sen när han fick kritik på det här. Då erkände han att men jag har inte tittat på resningsärendena. Jag har inte frågat någon av kritikerna. Jag har bara pratat med den här lilla gruppen som själva har gjort sig skyldiga till övergreppet. Han sa, jag har pratat med den här ansvariga åklagaren, jag har pratat med polisutredaren, jag har pratat med en journalist som är mest insultad och jag har pratat med min vän Claes Borgström som också är insultad. Har du fortfarande inte läst resningsärendena, Göran? Jag har läst alla resningsärendena. Du har gjort det och nu. De grattis. 5 punkterna håller på, bokstav för bokstav. Imorgon publicerar jag ytterligare en artikel på DN Debatt med ytterligare 5 punkter. Det kommer med nya, alltså inte de 5 punkterna utan 5 till. 5 nya punkter. Och varför är det här viktigt? Jo, därför att man behöver se hur stark bevisningen har varit för att förstå att det är absolut inte säkert att det har varit en rättsskandal. Och du har läst boken? Du har läst, jag har läst boken 2 bok. Gånger dessutom. Nu håller jag på en tredje gång och läser den. För du låter ju mer övertygad nu än någonsin om att... Och det finns dessutom fler punkter alltså. Precis. Och jag kan se vad som händer när man läser boken. För första gången jag läste boken så tänkte jag, herregud, det är en rättsskandal. Sen började jag jämföra med domarna, resningsbesluten och såg vad det verkligen handlar om. Va? Läser man den andra gången så ser man en väldig massa saker som man inte ser första gången. Och det kan vi prata om någon gång, Mattias, om boken. Ja, eller vi kan prata om de punkterna nu också om vi inte ramlar helt in i vi detaljerna. Vi måste släppa in Thomas Olsson också. Men jag måste bara säga en sak. Jag tycker att Göran Lambers vän, Jan Guillou, formulerade sig helt lysande helgen. Han skrev en krönika om sin vän. Han skrev att hans obetänksamhet är förbluffande och han är desperat och har tappat omdömet. Jag tycker det går inte att formulera det bättre. Ja. Väldigt välformulerat. Men samtidigt, jag tänker så här bara då, kanske en väldigt dum fråga, men en gång i tiden så sprang ju alla åt det andra hållet. Och nu så är det då en som har en annan åsikt. Kan han inte få ha det också då? Utan han får att absolut ta det, men han måste lägga fram belägg som håller. Dick Sundevall, jag vet att du tycker ändå att det är hedervärt att han vågar gå ut, eller hur? Ja, det vore hemskt om ingen i det här läget gick ut och sa, men vänta nu. Ja. Den här personen har erkänt ett antal mord, han är fortfarande dömd för ett antal mord, vi är mitt i en process. Och om då hela stimmet säger, förut var det seriemördaren Thomas Quick, nu är det den totalt oskyldiga Thomas Quick som nästan framstår som ett offer. Mm. Det är en person som har våldtagit en massa småpojkar. Det är en grovt kriminellt belastad person. Det är möjligt att han inte har begått de här morden. Jag lutar åt det. Men jag är inte övertygad. Och ändå vore hemskt om det vore tyst från andra sidan. Att ingen fick yttra sig i motsatt riktning av en annan uppfattning i det här läget. Ja, Leif. Men det otäcka i den här situationen är ju följande. Att Göran har ju skapat ett nytt begrepp. Tidigare har vi alltid talat om skyldig eller oskyldig. Nu har Göran infört ett begrepp oskyldig men ändå skyldig.
Därför domstolen konstaterar att han... Att man frias i en domstol, ja, men ändå kan man ändå skilja till brottet. Och det, jag menar, det här strider ju mot Europakonventionen. Europakonventionen säger ju klart och tydligt att den som är fria har rätt att bli betraktad som oskyldig. Mm. Och Göran borde vara lite rätt. Om jag vore rådgivare till Sture Bergwall så skulle jag kunna ifrågasätta om han inte gör sig skyldig till ärekränkning. Därför han går ju ut och påstår, Sture har nu ju blivit förklarad som oskyldig utav svensk domstol. Och då inte säger i alla Göran fallen, att han är skyldig. Ja. Då är frågan, är det inte frågan om ärekränkning? Och vad påstår Göran då om de här hovrättsdomarna som har kommit fram till att det är icke säkerställt att man kan fälla honom? Är det icke säkerställt att man kan fälla honom? Det är precis det handlar om. Nej, det är det inte alls. Vi vet mycket väl att det är en väldig skillnad mellan det är inte säkerställt och säkerställt Det är så stor skillnad mellan dem. Det är frågan. Du är ju försvarsadvokat så jag förstår att du driver den här linjen, men du vet mycket väl att det står inte så där i Europakonventionen. Du vet också, Leif, att förtal är ju så långt borta från alla möjligheter. Om du skulle driva den processen så skulle du förlora så det bara small. Nej då, absolut inte, det vet du. Får man lov alltså då att kränka folk och säga du är skyldig trots att man blir frikänd i domstol? Menar du som domare i högsta domstolen att man får agera så? Ja, det är självklart att man får säga det om Sture Bergwall. Alltså, helt självklart. Sture Bergwall får man göra precis vad som helst. Jag tar in Mattias, sen ska jag gå till Sture Bergwalls advokat som är med oss. Men den är ju sinnessvag. För han är ju både felaktigt och oskyldigt dömd. Det har ingen bäring på det här ämnet. Det är intressant i filosofisk debatt du kan få driva, men i det här fallet är han ju både och. Så vad är det med saken att göra? Låt oss ha ett seminarium där vi går igenom alla 8 fallen och verkligen diskuterar dem i sak. För nu diskuterar vi vad jag får säga och inte får säga. Men det är det väl många som har velat ha, att allt ska upp på bordet? Låt oss ha det. Mattias Göransson, Leif Silbersky och jag och kanske några till. Låt oss ha ett rejält seminarium där vi diskuterar i sak, fall för fall. Okej, det låter som att det blir tätt och tätt här sen. Men ta gärna handen. Thomas Olsson. Okej, vi ska göra det. Tack för att du påminner mig. Jag ville bara ge dig ordet innan han skulle komma in. Thomas Olsson, är du med oss på länk från Sundsvall, hoppas jag? Ja. Hej. Ja, diskussionen går het här och Göran Lambert säger nu också att imorgon ska han publicera ytterligare 5 punkter som kan visa då att Sture Bergwall inte är helt oskyldig till några av de här morden. Vad säger du om det? Man ska ju komma ihåg att en förutsättning för att få resning är ju att man som dömd kan bevisa att domen var felaktig. Och det är precis det som Sture Bergwall har gjort genom att analysera och gå igenom samtliga bevis som anfördes mot honom i de ursprungliga rättegångarna. Och resningsbesluten betyder ju att ett antal hovrättsdomar har bedömt att de här bevisen hade inte det värde som påstods. Och anledningen till att de fick ett felaktigt värde, det var ju att man ansåg att tingsrätten hade blivit vilseledda av framförallt åklagaren som hade presenterat bevisningen på ett felaktigt sätt. Nu upprepar Göran Lamberts samma argument som presenterades i de ursprungliga rättegångarna. Och han debatterar ju som om de här resningsbesluten aldrig hade inträffat. Han får gärna presentera alla argument han kan. Vi välkomnar det och vi kommer att diskutera det. De första 5 som han presenterade på DN Debatt, de förklarade Jenny Kyttömi i studie 1 hur felaktiga de var. Och jag är helt övertygad om att vi kommer att kunna hantera de nya omständigheter som presenteras senare. Göran Lambert har inget som helst stöd för sina ståndpunkter och han vilseleder allmänheten genom att på det här sättet bara upprepa det som har sagts tidigare och leva som om resningsbesluten aldrig hade funnits. Vänta lite där, Thomas, så ska du få komma in igen. För här måste jag ändå fråga så här. För nu är det så, vi gjorde ju en egen SIFO som visade att svenska folkets förtroende faktiskt har rasat vad gäller domstolar, polis, åklagare på grund av senaste turerna i det här fallet. Så någonstans har ju ändå svenska folket börjat känna att det här har inte gått rätt till. Nej, och jag tror det beror på att man läser i alla tidningar att det här är en rättsskandal. Det här är en oskyldig man som har dömts 8 gånger och åklagaren har lurats, polisen har lurats, advokaten har inte gjort någon nytta.
Psykiatrin på Säter har varit totalt felaktig. 40 professionella personer har varit mer eller mindre bedrägliga. Jag menar ju att domstolarna har faktiskt agerat för att återupprätta förtroendet genom att ta de här resningsärendena på allvar. Det är väldigt sällan man beviljar resning. Under 1900-talet hände det 4 gånger vad det gäller morddomar. De har beviljat resningarna, de har gått igenom det. Jag tycker de har hållit på väldigt länge, de har hållit på nästan 4 år. Men de har varit väldigt noggranna och de försöker återupprätta förtroendet. Men den enda som hotar förtroendet idag, det är Göran Lambert. Mm. Om ett justitieråd i högsta domstolen agerar så här, det är livsfarligt för förtroendet. För då förstår man att det, någonting är helt fruktansvärt fel. Så det måste vi hänga kvar här också, att ska han ändå inte få uttrycka den åsikten utan att bli totalt nedmanglad också den fria debatten? Självklart får han göra det, men inte i sin egenskap av domare i den högsta domstolen som vi har. Ja. Det är då det blir helt fel. Det är då det blir fullkomligt galet. Och jag ställer fortfarande om frågan som jag ställde. Göran, nämn en rättsvetare som har ställt upp för dig och säger att du har rätt i din egenskap som du nu sitter i att gå ut på det här sättet. Fråga dem själv. Jag har fått kanske mejl från en 20-25 jurister. Finns jag ingen tror som är offentligheten? Om du frågar vilken jurist som helst så vet de att det här inte är en åsikt utan det är en självklarhet det jag säger. Men ge ett namn, Göran. Varför diskuterar vi vad jag får säga och inte sakfrågan? Ge ett namn. Ja, men de får väl svara själva. Finns ju inte någon, Göran. Thomas Mattsson i Expressen till exempel. Men det är ett högt justitieråd. Ja, men snälla, det är väl klart att man får säga. Det är chefredaktör, menar du? I själva verket har det varit ett ansvar för mig att försöka vända den här skutan rätt. För det har gått så snett och tokigt så att någon måste säga det. Och det vet Leif Silbersky. Mattias Göransson vet det nog inte. Men Leif Silbersky förstår det. Och Thomas Olsson förstår det. Leif Silbersky förstår det inte. Jag förstår vad det gör han. Han är en väldigt bra skådespelare. Göran talar inte för mig. Alla jurister förstår att det inte är en åsikt utan en självklarhet. Det är ett stort problem tycker jag att man skulle säkert ha större tilltro till rättsapparaten i Sverige om fler domare gick ut och deltog i den allmänna debatten om rättsfrågor. Det är väldigt sällan det är. Och det hedrar Göran Lambert så att han ofta gör och försöker föra ut frågorna. Vi har ju en domare här. Du har ju dömt i 2. Men att svenska folket har mindre förtroende för rättsapparaten, det är sunt. Det är bra. Det förtroendet har varit alldeles för högt. Du dömde i 2 av morden då som Sture Bergvall fälls för. Hur går dina tankar idag? Och speciellt efter Hannes Råstans dokumentärer, bok, den debatt som har varit. Ja, det är en intressant debatt och det var faktiskt en debatt redan på den tiden. Och det var inte bara så att alla drog åt ett håll att han var skyldig utan det fanns kritiska röster även på den tiden. Mm. Dömde du rätt då, skulle du säga idag? På det material jag hade då så anser jag att jag dömde rätt, ja. Vi dömer ju på det som läggs fram av åklagaren och det anser jag är rätt. Har du läst Råstans bok? Jag köpte den igår och kommit till sidan 150 och mycket bra läsning. Okej, men har du fått dig fundera kring har du fått dig fundera kring det som hände då, det som du ändå var en del av? Skulle jag döma annorlunda menar du? Ja. Ja, jag dömer ju inte utifrån en bok. Nej, det förstår jag att du inte gör. Det fattar till och med jag som är programledare. Jag har ju heller inte den där förmågan att veta allt precis hur det är som Leif G.W. Persson. Mm. Den förmågan besitter jag inte. Men det jag skulle vilja göra är i så fall att pröva det utifrån en ny process med att det läggs fram nytt material eller reviderat material. Det hade varit intressant, men det är naturligtvis inte möjligt. Tycker du att det är en rättsskandal som rullar upp? Om det är så att det har begåtts fel under förundersökningen, då är det definitivt en rättsskandal. Du ska få säga något, ska jag koppla in Thomas Olsson. Ja, vad vill du säga, Rick? Det är så olyckligt nu, det tas ju inte upp, det blir ju inte nya rättegångar. Åklagaren lägger sig platt. Att fick vi upp frågorna ordentligt, det gick igenom i nya rättegångar, vilket är det vanliga när det blir en resning. Då skulle kanske den här debatten kunna klaras ut. Man får reda på vad som har hänt. Men nu lägger de sig platt och sen är det inte med det. Nej. Thomas Olsson, jag tänkte ta in dig igen. Höra om du har något att säga. Jag tänker, Göran Lambers står ju ändå fast här vid det han tidigare sagt och menar att det här är inte en rättsskandal. Tänkte att du skulle få säga någonting där.
Jo, men alltså, Göran Lambertz har ju rätt att hålla sin åsikt. Han har även rätt att anse att jorden är platt om han vill det. Mm. Sanningen är att Sture Bergvall är oskyldig till de här morden och han är felaktigt dömd. Och den sanningen har nu majoriteten av alla personer som har granskat de här ärendena kommit fram till. Om Göran Lambertz anser sig ha någon annan sanning så får han gärna presentera skälen för det och så ska vi diskutera de skälen. Men att så här lite på ett allmänt plan diskutera huruvida han är skyldig eller oskyldig är ju relativt meningslöst. Och jag kan bara nämna det faktum att det inte blir några nya rättegångar. Det beror ju på att den ursprungliga bevisningen som lades fram i de rättegångar där Sture Bergvall dömdes har ju fastställts sakna bevisvärde när man analyserar dem utifrån det hela utredningsmaterialet. Och jag tycker det är väldigt märkligt att höra Dick Sundevall och Göran Lambertz diskutera de här frågorna när de uppenbart är så dåligt pålästa. Mm. Dåligt pålästa? Alltså är du dåligt påläst? Nej, det är jag verkligen inte. Jag kan nästan hela det här materialet nu. Och Thomas Olsson är ju Sture Bergvalls försvarsadvokat och talar naturligtvis på detta sätt. Men jag tror att han, liksom jag och alla jurister, förstår denna skillnad som finns mellan att bli frikänd efter resning. Och det är alldeles riktigt som Dick Sundevall säger, att åklagarna har inte velat driva målen. Och jag men tror du säger att kan nästan hela materialet nu, för du har ju utrett och sagt att de här utredningarna var skickligt genomförda. Ja, då, kunde du inte hela materialet då? Nej, det kunde jag inte. Då hade jag bara läst domarna och mina medarbetare hade tittat på ytligt på den där utredningen som fanns. Så det var bara en ytlig undersökning som gjorde att vi inte ansåg att vi hade anledning att gå vidare. Göran, du vet lika väl som jag att om en åklagare kan se fram emot en frikännande dom så ska han icke driva detta i en rättegång. Och det är det dessa kvalificerade åklagare gör. Det är ju inte vilka åklagare som är ett riksåklagare har ju sett till att det är kvalificerade åklagare. Mm. De kommer fram till att det går inte att få en fällande dom. Då är det tjänstefel att driva. Så det är helt riktigt. Mm. Att de inte, och det är ingen fejkhet eller att de lägger sig platt. Nej. Det ska de inte behöva höra. Längst upp, vad vill du säga? Vad heter du? Ringel heter jag. Ja. Det mest häpnadsväckande jag har hört här, det är när ett justitieråd sitter i svensk tv och säger, jo, om Sture Bergvall får man säga vad som helst. Ordagrant. Jag har inte sagt så, och det får man inte heller. Däremot, men man får säga att bevisningen måste Sture Bergvall... Jag skrev upp det precis när du sa det som en replik det till Leif. Det var Leif Silbersky som sa det, så det Nej, får man inte. Det var du som sa det. Jo, om Sture Bergvall får man säga vad som är en vanlig person som inte är en av de här juristerna eller journalisterna som kan allting om kvittfallet. Att det är uppseendeväckande. Jag har beundrat Göran Lambertz i ett avseende. På en vecka som justitiekansler, när han hade att bedöma om det gått något fel eller inte, så läste han in hela ärendet och förklarade efter en vecka att nej, det har inte förekommit något fel i rättegångar eller i förundersökningar. Det låter som du har hängt med ända från början. Vadå? Är det låter som du har hängt med i fallet? Ja, oja. Och ditt förtroende då för rättsväsendet? Jag får bara fortsätta där lite grann. Efter den famösa artikeln när Göran Lambertz försvarade de tre musketörerna, sig själv, Claes Borgström och Christer van der Falk. Efter den artikeln så säger han i Aftonbladet i ett sammanhang, ja, det är säkert så att det har begåtts fel i förundersökningar och sånt. Det skulle han ju upp, det var ju hans uppdrag som justitiekansler att konstatera detta. Ja, okej. Läs mitt beslut från den tiden får du se. Ja. Sen sa du här att jag har läst 50 sidor, så det förklarar vi tar det sen. En sak som vi måste komma in på, det är också, för att medierna har ju alltid spelat en roll i det här. Jag vet att du har fått kritik de senaste dagarna, eller hur Mattias? Absolut. Du skrev ett mejl till Dalademokraterna angående, det är väl egentligen en av de få journalister, den enda kanske i Sverige som fortfarande är övertygad om att Thomas Quick är skyldig. Absolut. Jag menar att om man kritiserar åklagare och poliser för att vara jäviga och hålla varandra om ryggen och hålla inne på kritik, så måste man också reagera om man har en kollega som journalist som har passerat alla etiska gränser och dessutom förtalar en person. Han har förtalat Sture Bergvall under lång tid. Han har glömt att Sture är en människa som har rättigheter som alla andra. Och jag blev faktiskt rasande i våras. Och skrev ett mejl tillsammans med Jenny Kytting som var Handels researcher till Dalademokraternas ansvarig utgivare. Där jag sa detta är förtal och...
Ja, vill att han ska, att han skulle sluta blogga för Dalademokraten. Ja. Eller stå och ta ansvaret då i en juridisk process. Okej, okay, ja. Dick Sundberg, jag vet att du har reagerat på att man gör så. Alltså den vi pratar om är Gubbjörn Stigson på Dalademokraten. Han är väl... Inte han här, för han sannolikt, kan ju inte vara här. Nej, han får inte vara här för sin arbetsgivare. Han får inte yttra sig i något sammanhang. Det är en svensk medborgare, en svensk journalist som har belagts med yttrandeförbud i den här frågan. Bland annat med på grund av det här mejlet. Och han är tillsammans med Hannes troligen den enda som verkligen har läst in hela materialet. Mm. Och i motsats till Hannes har han också varit med på de flesta rättegångarna. Mm. Och de har kommit till olika ståndpunkter, helt olika ståndpunkter. Och då är inställningen, då ska Gubbjörn tystas, han ska inte få yttra sig. Det här blir en mycket större demokratisk och yttrandefrihetsfråga. Ja. Om vi försöker summera det, vad vill vi se hända nu? Mattias, vad vill du se hända? Det pratas om granskningskommission, allt ska upp på bordet. Göran Lambers har bjudit in det, men vad vill du se? Jag vill framförallt att den här typen av pseudodebatter försvinner, att man går tillbaka till kärnan. Vad hände? Och till exempel... Vad är pseudodebatter menar du? Att Göran Lambers går ut eller att... Alltså börja prata om fakta som redan motbevisats för att förvilla allmänheten. Mm. Alltså det finns jättemånga stora frågor. En fråga som inte har kommit upp alls än. Det är den här tystnadskulturen som har rådit och som har visat sig i det här fallet att det finns så många poliser, undersökare och folk som varit inblandade som har sett hur fel det har gått hela tiden, som inte har vågat slå larm utan som har hållit tyst och gömt sig och dragit sig undan, som har pratat med Hannes efter att det är för sent. 2002, 2003 började de prata med medier när det är för sent, men de har inte vågat när de har sett hela det här bedrövliga. Det är en jätteviktig fråga för hela samhället. Det får bli som man måste slutordet. Ta tag i, för annars kan det här hända igen. Mm. Det får bli slutordet. Och redan imorgon då så kan det väl bli så att det här debatteras vidare. Tack allihopa och tack till Thomas Olsson som tog sig tid på länk från Sundsvall. Vi ska byta ämne.